Hallå allihopa, välkommen tillbaka till... Äntligen välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av AM2R. I förra avsnittet så... Vi gjorde färdigt Area 4 och Area 5. Jag tror det var vi gjorde färdigt Area 3 också. Och i detta avsnitt... Och vi kom till Area 6, vilket är The Tower. Och i detta avsnittet ska vi tynra ner den här lavan och dö. Och sen göra så mycket vi kan om The Tower. Det är väl mycket att göra, men... Vi kan faktiskt göra så mycket som möjligt. Så vi börjar med att gå hit, antar jag. Eller, nej, vi börjar med att... Det var där med Troy där inne, så ni vet det. Vi börjar med att gå uppåt. Den där rören var det där vi kom igenom. Och det är inte så mycket mer vi kan göra där inne just nu. Och jag blir skadad hela tiden här. För det är många fiender som vill döda... Seamus. Seamus. Ja, vi får bara vara försiktiga helt enkelt. Jag har att det finns collectible där uppe, men... Ja, hit ska vi, men jag vill bara se om... Jävla högt det här tornet är! Jävla högt det! Ja, här uppe finns någonting! Får titta här då. Jag har ingen aning vad det kan vara, men vi får kolla. Här är jag! Titta här! In här då. Och sen här finns en missil. Tank, nice, då har vi den. Se om det finns någonting mer här uppe som kan vara nice att ha, liksom. Jag vet inte riktigt vad jag försöker gå just nu, jag bara försöker titta runt här. Här finns ännu Metroid. Hit ner går vi senare, antar jag. Jag börjar här uppe. Så vi börjar högst upp och sen går vi neråt. Här kan vi inte gå ner, inte just där. Men vi kan gå ner. Här. Och nu är vi ute på här, så... Jag ska bara ner här helt enkelt. Och försöka hitta vägen till det där. Som vi såg. Okej. Okay. Jag kan inte riktigt den vägen, så vi får hoppas att jag hittar rätt på. Okej, okay, det ska vi inte det. För det finns ett väg till en... som ni såg där, en energitank. Och här finns en väg till en missiltank. Men jag vill hitta vägen till det andra. Förstnämnda. Jag vet inte vart det finns. Jag still have no fucking clue. Här nere är jag. Så samma upp här. Så finns det här uppe. Finns en energitank. Så också finns i vanliga... eller vanliga Metro 2. Det är inte bara jag har 2R-versionen. Så nu ska vi se. Så vi tar rätt väg. Här ska vi ner. Så får vi ännu en energi... Eller ännu en missiltank. Så vi har fått... 3 collectibles i detta avsnittet, för vi har knappt börjat. Så vi får sticka ut här nu också. Det här kan bli lite krångligt. För det är krångligt att komma ut här. Typ. Det är typ en maze. Så och ut. Nu är vi ute! Okej, så... Oh, tjenare. Jag trodde inte det skulle vara så där. Vi måste bomba igen då, alltså. Jävla skit! Hur fan ska jag ta mig upp här? Oh, boys crack, yay. Voicecrack for life. Okej, okay, jag har ingen aning om jag lyckas med det där, men vi sticker väl hit bort då. Se om vi kan komma in om där på något sätt. Jag minns inte om vi kan göra det, så jag vill bara se det liksom. Jag tror vi är redo för att gå in i det där stället jag skippade förut. Är det här Metroid? Så fast tar vi inte det nu. Jag tror det är Metroid, så vi skippar det och så går över till andra sidan. Så jag syns där borta igen, men jag går in om det lilla hålet, så jag är alldeles tillbaka, ja. Okej, okay, så nu är vi här. Nu ska vi se här då. Där finns det ett collectible och ni kommer se att det är plasma beam. Det här man får plasma beam. Jag trodde man fick det i Area 3. Men nej, det får man här. Så man får använda waybeam lite. Men här, så där är en lås. Vi kan inte komma. Vi måste starta... Vi måste få igång all kraft igen. Så vi måste bomba ner här igen. Vi kan inte göra någonting här uppe. Så vi sticker ner. Och ja, som sagt, det var ett tag sedan jag spelade in det här. Största anledningen till varför jag inte gjort det är för att jag inte har haft någon motivation till det. Jag har inte känt för att spela in det här alls. Jag har inte haft suget på YouTube under den senaste tiden. Det enda jag har gjort, typ, jag spelar FIFA. Jag har varit så dålig på att klara spel i år. Under de på 2 senaste månaderna så har jag bara klarat typ 4 spel. Och förra månaden klarade jag 1 spel, så... Ja, men så tur är nu så har jag fått Yooka-Laylee tidigt. Spelet kommer inte förrän på tisdag, alltså efter den här videon. Jag fick det i fredags.
Så jag fick det jävligt mycket tidigare än jag trodde. Jag vet inte hur i helvete, det måste ha blivit fel. Nej men cykeln är ganska nice förresten. Nu har jag fått igång kraften så... the power, så börjar den nice musiken. Alltså jag gillar den musiken. Den är nice. Den är inte bättre än nästa världsmusik, men den är fortfarande väldigt nice. Den är bättre än Hydro Station tycker jag nog, kanske? Jag vet inte, musiken i ett spelet är väldigt bra helt enkelt. Och som det är jag som säger det så... självklart så är det jag som nämner det med musik. Jag älskar ju Sirius musik. Det är nice faktiskt. Bomba då. Oh, den där går snabbt. Men han var inte så svår att dodge. Så nu är det dags för en boss här. Och det var därför jag ville ta den energitanken. För den bossen är jobbig. Så vi kör. Där har vi den. Inte jobbigaste bossen i spelet. Det sista bossen. Men det här är nog den näst jobbigaste i spelet. Den är extremt jobbig. Och jag vill inte använda det. Så jag tycker det du ska göra. Är att förstöra väggarna. Så att du kan... Jag tror man kan skjuta dem också. Men... Så du kan få tag på det där mittengrejen och då ska du använda din waybeam för att kunna hota igenom. Kan man göra det här nu? Nej, man måste använda. Kan den här fixa sig? Tack för missilerna. My man. Jag borde ändra missiler för jag vill inte använda mina... Jag vill försöka träffa den. Man ska träffa den där mitten så att den där skölden där som den har förstör så man kan döda den. Och jag skippar den och dödar de andra två tror jag. Bara skjuter den. Nice. Vi kan få lite skada på den om den där kan ramla. Kom igen. Jag måste... På livet. Livet. Jag måste få livet. nu pratar jag väldigt dålig svenska. Kan han dö? Liten grejen. Åh gud, den här bossen är så jobbig. Jag tappar jävligt mycket liv på den. Man kan hoppas att jag klarar den. Ner! Varför fall den så jävla snabbt för? Jag borde få bort de där grejerna, men jag lovar dem. Jag tror det är sådana som respawnar, så jag vill inte göra det ändå. Jag är inte 100 dock, så jag kanske borde göra det. Kom igen, kan de förstöras? Så ja. Nu är det bara en kvar, så vi kan nog skippa den. Nice, jag klarar den. Oh, jag trodde jag skulle misslyckas, men jag klarar den. Nice. Nu ska vi se så verkligen. Jepp, jag spelar in. Så nu sticker vi upp dem, vi har klarat den mossen. Vi får inte någonting från den direkt, utan vi får grejen. Vi kan få plasmabin nu eftersom allt power är igång. Så då kan vi sticka ut dit och ta plats med min. Här fanns det ju en grej här som ni såg. Men det är powerbomb så vi kan inte göra något åt det just nu. Vi får powerbombs i det här areat. Spoilers, men... ja. Inte än. För nu får vi plats med min. Yes, den kan pierce enemies. Så nu ser beamen helt jättekul ut. Då kan man äga ut folk. För det är det Samus gör bäst faktiskt. Det bästa Samus gör är att äga ut folk. Så Samus gör sitt jobb. Så vi sticker upp också. För så kan vi ta Metroiderna som ligger här nu. Så nej, det här var en savepunkt. Så det är nice med savepunkter då. Så sticker vi upp också. För vår första Metroid vi ska ta är här uppe. Jag börjar här då. Och jag tror det är en ny Metroid. Eller är det den här gamla Metroiden? I så fall får vi vänta lite på att möta den nya sorten av Metroid. Japp, det är en gamla Metroid. Så det är ju
mindre trevligt. Ja, man vill se de nya Metroid sen som finns i areat. Mm. Som är mycket tuffare än den här. Kan man ta och säga. Det finns tuffare, ju, men det finns en tuffare. Och Queen Metroid, den kan man äta som en egen också, antar jag. Som är sista bossen då. Och jag är klantig som en helvete, alltså. Kom igen. Nu failar man inte sånt här. Så nu ska vi se här. Vi tog den här. Då tar vi den längre ner här nu på den här högra sidan. Fältans för att... Ska ni... Jag tar väldigt mycket skala, känner jag. Så här uppe. Ännu Metroid. Det finns ett till area här, men vi måste få bort lavan först. Och lava får vi bort genom att vi dödar alla Metroider här. Så, japp. Nu tror jag det bara är den nya sorten av Metroider kvar här. Jag är inte 100 dock, men... jag går också... Där finns en Metroid också. Jävlar, många Metroid var på samma ställe. Jag tror det är nu. Japp, där är det en. Okej, så nu möter vi en ny sort av Metroid, så nu får vi se den här. Den ligger där. Åh, jävlar! Åh, what? Och det här är en Z-Metroid. Så, japp. Det här är en ny sort av Metroid. Den här är jobbig. Mycket jobbigare än de tidigare i alla fall. Jag har inte så mycket problem med Alpha-Metroider. Nej, med Z-Metroider, men... den sista formen har jag problem med, och den är väldigt lik denna. Den går också på ben, så här den flyger inte som de två första formarna gjorde. De här är i alla fall mycket svårare än vad de är i vanliga Metroid 2 i alla fall. För då flyger de här och de är svinenkla. Seriöst. Speciellt Omega, som är sista då. Den är lättare än Alpha. Den tar ju inte... Den tar ju mer skada än Alpha, men... Alltså, man behöver mer träffa på den för att den ska ta skada, men... Inte farligt. Ändå. Ramlar inte ut! För då restartas det, och det vill inte jag göra. Jag vill inte restarta detta. Ja, vi klarar det. Så det var vår första... Z-Metroid, jag säger Alpha hela tiden, jag vet inte varför. Så det var nice, då har vi bara 3 Metroid kvar, då är hälften nu. Då sticker vi bara ner här, tror jag, så jag kan få spara. För jag behöver spara verkligen, jag behöver få tillbaka liv. För man får tillbaka liv om man sparar liksom så. Ja. Så då sticker vi in tillbaka då. Ut här och ner här. Och förresten, men jag spelar jättemycket FIFA. Jag tror jag sa det kanske, men och ja, jag verkligen, det gör jag för grund av hur addicting det spelet är. FIFA 17 då spelar jag, spelar inte FIFA 16 nu. Det är väldigt addicting, och jag spelar, det är så här en grej vad han är här liksom kallas för Champions, vilket är typ, man spelar 40 match på en helg och kommer vissa rankingar. Jag tror jag berättade lite innan, men jag kör det varenda helg, och jag vill typ sluta med det, för det börjar bli jävligt tråkigt att köra det varenda helg, och det är jävligt jobbigt. Det tar det 14 timmar utav, på en helg. Jag spelar fredag till söndag. Denna veckan har det har de förlängt det, för att det var serverproblem, EA-serverproblem då, eftersom det är EA som gör FIFA. Om ni inte visste det, alltså. EA Sports. It's in the game. Ja, men vad fuck sake. Det här är den jobbigaste Alpha Metroiden i hela spelet. Lätt den jobbigaste. På grund av de jävla spikarna. Det här är inte bra att börja med, kan man då säga. Hur missar du? Samus, du är fucking värdelös. Men, oh my god! Oh my, jag kommer ju typ dö. Det vill man inte göra.
kom igen. Åh gud, det där var så nära känns de. Åh, jag klarar det i alla fall. Så sticker vi ut igen. Så är vi bara två kvar nu. Och de är definitivt mycket enklare än vad den där var. Och jag kom precis på att en är på andra sidan här. Vart är den sista? Den är mitt i där. Ja, jag vet inte vilken jag ska ta nu. Det blir det svårt. Jag tar väl den åt det vänstra hållet. Så jag möter det, men jag är beransig, jag är snart tillbaka. Så nu är vi här. Vid nästa spikområde där det finns ännu en alfa. Zeta. Nej, det är en gamma här. Okej, det var faktiskt en till. Den sista är i alla fall till 100% en Zeta, det vet jag, för det är inne i den där byggnaden. Så det är kul, det är du. Kan här dö, tack. Så då är bara en kvar nu då. Jag vet inte riktigt vart den är nu, men vi har bara en kvar. Vi har bara en Metroid kvar i hela området nu. Vi kommer att bli färdiga. Alltså det finns mer att explora det här området, men vi kan inte göra det än för vi har dött alla Metroider, så jep. Jag letar efter den där vägen in då. Så ja. Jag letar efter den vägen in där vi kan få. Ja, jag letar efter. Jag kan, jag försöker, vet inte, jag försöker. Vi är snart där. Nu är det onödigt att klippa. Jag visste inte vad jag skulle säga. Här är det i alla fall. Som nästa. Den sista då. Det är sådana här jävla fiender. Men nu är de ävigt mesiga. Eftersom vi är så jävla kraftfulla nu. Vi har den bästa vapnet. Det enda vi saknar är Ice Beam. Och det får vi i nästa område. Så. Men nu så möter vi den sista Zeta-Metroiden. Och jag börjar så här. Okej. Okay. Så vi har redan dödat mycket mer än vi gjorde på de andra tillsammans eftersom vi har så många supermissiler. För supermissiler är fantastiska. Ja, använda faktiskt. Åh, nice! Den var väl enkel! Ja, men man använder supermissiler så är det lätt. Så nu är vi färdiga helt enkelt. Nu finns det ingenting mer. Här att göra. Jag tar ut denna. Nu ska vi se. Jag vet att det finns en grej här nere. Vi tar och sparar här. Kan vi ta och göra det när det finns sparpunkter. Nu finns det en grej som vi kan göra. Nu kan vi sticka ner till ett ställe längre ner här i The Tower. Ja, vi kan avsluta här också förresten. I nästa avsnitt så gör vi helt färdiga efter The Tower. Kom, gör det där området vi vill pisslåsa upp. Där ska vi döda alla Metroider. Så ta för en kolla. Hej då. Och ta det chill.